Jag heter Anna König, före detta district trainer i det här distriktet och jag är nu Rotary Coordinator i zon 17 som är Sverige, Finland, Lettland, Estland och Ryssland. Och idag är det alltså klubben vi ska prata om. Och det är ju du och din klubb, du är viktig i din klubb, men andra medlemmar i klubben är ju lika viktiga, för annars har vi ingen verksamhet. Vad är det viktiga då? Det viktiga är ju att vi behåller de medlemmar vi har. Och hur gör vi det? Jo, vi måste ju vara relevanta. Brukar ni till exempel ha enkäter i er klubb för att ta reda på hur medlemmarna trivs och vad de tycker om de program och de projekt ni har? Har man inte det så kan det vara någonting att man funderar på det. Och vi ska också jobba med att vitalisera de klubbar vi har. Särskilt nu efter pandemin så är det väl många klubbar som kanske har varit lite trötta för man har inte kunnat ses så ofta som man ville. Och därför kan det behövas att vi hjälps åt och skaka liv i dem igen. Det är också viktigt att starta nya klubbar som fungerar på nya sätt och som riktar sig till personer som vi idag har svårt att rekrytera. När vi pratar om att starta nya klubbar så betyder det ju inte det att det är fel på de klubbar vi har. Det är bara det att de medlemmar vi inte har idag kanske inte vill vara med i den klubb som vi erbjuder på orten. Och då gäller det att komma på nya sätt att de här medlemmarna kan träffas på. Vi ska också tillhandahålla utbildningar som den här digitala basutbildningen och RLI. Det finns även seminarier i distriktet som man kan hålla utkik efter. Bland annat Foundation om man vill veta mer om det. Utefter denna utbildningen. Och det är också viktigt för att medlemmarna ska ha kunskap om vad vi är i Rotary och vad vi gör. Och det är lättare att engagera sig mer om man är duktig på vad Rotary är. Det är som sagt viktigt att vitalisera klubben. Och hur kan man göra det då? Jo, vi kan öka samarbete mellan klubbarna både i vårt eget distrikt men även i närliggande distrikt. Man kan hitta klubbar som har nya tankar som man kan suga åt sig av. Man kan också hitta de som jobbar med samma eller likartade projekt och då kanske man kan jobba tillsammans. Är man fler som hjälper till med projektet så blir det ju mindre tungt för de som jobbar i det. Och dessutom ökar man ju sitt kontaktnät, vilket är roligt tycker jag. Det är också viktigt att i de klubbar vi har att vi kanske kan erbjuda olika alternativ till våra medlemmar. Det tror jag också är någonting som har blivit bättre nu under pandemin eller efter pandemin här, för vi jobbar ju mycket med digitala möten och även om vi vill träffas i våra klubbar så kan det vara bra att som ett alternativ kanske erbjuda ett hybridmöte då, så att om man inte har möjlighet att delta på plats vid varje möte så kanske man åtminstone kan koppla upp sig en stund och vara med. Satellitklubbar behöver bara vara 8 medlemmar och de hänger liksom på en ordinarie klubb. De kan då träffas på ett annat sätt och de behöver inte ha hela styrelseuppsättningen och det kan därför vara lättare för dem att jobba. Vill man veta mer om det, då kan man prata med Claes Nilsson. Passport clubs finns olika varianter av. Man kan till exempel, det finns klubbar som de träffas inte alls. Men de gör projekt. De kan vara utspridda över ett stort geografiskt område och gör då några insatser i sitt eget närområde. Kanske själv eller tillsammans med andra, men inte nödvändigtvis med andra rotarianer i sin egen klubb. Det kan också vara att man skänker en viss summa per månad till The Rotary Foundation. Hybridklubb, det är ju en klubb som är bestämd att den ska vara både digital och fysisk. Och sen så finns det också rena e-klubbar. Diversity, Equity and Inclusion, DEI, det är ett budskap som kommer uppifrån i år. Det är Jennifer Jones som pushar det här, som är vår världspresident i år, 2022-2023. Och det handlar ju då om att vi ska ju ha mångfald. Vi ska ju välja in medlemmar som vi kanske inte redan har. Och det kan ju betyda väldigt mycket. Det kan ju vara olika etniciteter, men det kan också vara män och kvinnor. I våran klubb har vi väldigt få män, så vi behöver fler män i våran klubb. I andra klubbar kan det ju vara att man behöver kvinnor. Man kan behöva folk med olika yrkesbakgrund och det kan vara precis vad som helst. Men vi vill ju ha dem som inte är exakt som oss själva.
För då får vi ett större nätverk och mer kompetens i klubben. Vi ska också tänka på att vi behandlar alla lika och att vi är inkluderande i klubben. Hur tar vi hand om gäster? Hur tar vi hand om nya medlemmar? Sätter vi oss med dem vi känner eller sätter vi oss gärna med dem vi inte känner? Det är någonting som alla behöver tänka på och som vi alla kan hjälpa till med. Engagera unga yrkesverksamma ska vi göra. Rotaract har vi inte i vårt distrikt, men det finns i granndistriktet 2350. Idag är Rotaract en medlemsform. Det är inte längre en ungdomsorganisation inom Rotare, utan det är helt enkelt en medlemsform och Rotare och Rotaract är jämbördiga. Men även vi som har inte Rotaractare i vårt eget distrikt utan i granndistriktet kan ju tänka på att vi kan ju faktiskt bjuda in dem till aktiviteter i alla fall. Det kanske är svårt just nu när vi inte har någon att erbjuda dem positioner i distriktet, men vi kan i alla fall bjuda in dem till våra aktiviteter och vi kan bjuda in dem till våra klubbar så att vi får ett ömsesidigt utbyte. Vi kan också erbjuda mentorsprogram, inte bara till Rotaractare utan till andra yngre yrkesverksamma. Och det är väl lite relativt vad yngre är i Rotary. Vi går inte in på åldrar här. Vad vi däremot har i vårat distrikt nu är en interaktklubb. Och de är gymnasieålder på 16-18 ungefär. Alldeles ny. Men om man ska jobba med de här yngre, så fråga dem vad de vill ha i eran klubb för att de ska ha möjlighet att engagera sig. De kanske inte kan komma på lunch en gång i veckan eller på frukost en gång i veckan eller på middag en gång i veckan. De kanske har andra behov och andra önskemål. Försök då att prata med dem och se vad de vill göra. Är de 8 stycken kanske ni kan starta en satellitklubb. Är de färre kanske ni kan försöka vara flexibla i klubben och hjälpa dem så att de ändå kan engagera sig i klubbens verksamhet. Och nu för tiden så är det ju så sedan ganska många år tillbaka att engagemang i klubben, det behöver inte vara närvaro vid varje enskilt möte, utan engagemang i klubben har man fullgjort närvaron om man engagerar sig på olika sätt. Men gå hem och fundera på och prata med era klubbkompisar. Vad kan ni göra i er klubb för att tillgodose unga yrkesverksamma som vi i klubben inte gör idag? Förändra och förnya. För att Rotary ska vara relevant i dagens samhälle så måste vi förändras. Så är det ju. Och Rotary har ju förändrats sedan 1905. Och det måste vi göra. För vi måste anpassa klubben och aktiviteterna till dagens samhälle och så som samhället ser ut idag. När vi planerar möten så måste vi ta hänsyn till att alla medlemmar har möjlighet att delta. Så att det inte ligger på dagtid eller att det inte är för svårt fysiskt, att det ligger på fel ställe. Det är mycket att tänka på, men vi måste försöka vara inkluderande till alla i klubben så att alla känner sig välkomna och alla har möjlighet att delta. Och sen är det också viktigt att tänka på att Rotary ska vara ett komplement till familj och yrkesliv. Det kan inte vara en konkurrent, för den fighten vinner vi aldrig. Vad är då en framgångsrik klubb? En framgångsrik klubb engagerar alla sina medlemmar i klubben genom att man gör meningsfulla projekt. Och jag vet att klubbarna i vårt distrikt har väldigt många projekt. Alla klubbar har projekt. Det är också viktigt att man vågar prova nya idéer. Kanske med mötestid. Kanske att man ses för att göra något projekt tillsammans som en punktinsats. Eller att man gör det under en längre period. Man får hitta vad som passar medlemmarna i den egna klubben. Det är också viktigt att vi försöker skapa flexibilitet. Både vad gäller närvarokrav och hur vi möts. Och fokus måste ligga på engagemanget. Vad är då en bra Rotary-ledare? Ja, det är ju inte riktigt samma sak att vara Rotary-ledare som att vara ledare på jobbet. För i Rotary så är vi alla volontärer. Vi konkurrerar med allas tid. Och här får man inte betalt, utan här gör man det för att man gärna vill vara med och man vill bidra. Men det gäller ändå att vi utnyttjar teamets samlade kompetens. Vi måste vara förberedda. Vi måste lyssna på alla medlemmar och höra vad vill de, så vi kan fånga upp det och anpassa oss och jobba bra tillsammans. Vi delar med oss av de kunskaper och de erfarenheter vi har till andra.
Vi uppmuntrar alla våra kompisar i klubben vad gäller olika roller de tar på sig och stöttar dem. Och vi ser till att de får utvecklas. Kontinuitet är också viktigt. Och det här gäller inte bara i styrelsearbetet. Det gäller inte bara presidenterna. Utan det gäller även i kommittéerna. Att man jobbar tillsammans och att man lämnar över på ett bra sätt till den som tar över efter sig. Och det är också vägen till utveckling av klubben. För om man inte har en plan på lite längre sikt, då kommer man inte kunna förändras. För då har man nya planer varje år istället. Så det är väldigt viktigt att man jobbar tillsammans och man har kontinuitet. Vad är då ett bra projekt? Jo, men först måste man fastställa ett behov. Vad har vi för behov i vårt närområde till exempel? Hur kan vi ställa in det här till klubben så att rotarianerna vill engagera sig? Finns det andra faktorer i samhället och andra resurser som vi kan samarbeta tillsammans med? Och det är viktigt också då att tänka på hur mycket tid kommer det här ta i anspråk? Vad kostar det? Vilken nivå krävs det på engagemanget? Ska vi göra någonting 2 timmar en lördag eller ska vi göra någonting varje vecka? Och vilken omfattning ska projektet ha? Är det ett nytt projekt så kan man också fundera på hur passar det in med klubbens övriga aktiviteter. Och ett bra Rotary-projekt ska ju uppfylla ett aktuellt behov just nu. Och det är viktigt att man tänker på nya idéer. Projektet ska hela tiden vara relevant och aktuellt. Man måste titta på om klubbens medlemmar har tappat intresset eller om de fortfarande vill engagera sig i det här projektet. Om de vill det, då fortsätter man. Om de inte längre är intresserade av att lägga sin tid och sina resurser på det här projektet, då är det dags att avsluta det här projektet på ett bra sätt och sen hitta ett nytt projekt som man kan enas kring. Och man bör ha en årlig genomgång av de här projekten för att avgöra om man vill fortsätta eller om man ska avsluta. Och sen kan man också berätta för andra inom Rotary om sina projekt på Rotary Showcase på rotary.org. Och kom ihåg allihopa, Rotary ska vara ett komplement till familj och arbete, inte en konkurrent. Och det är bara fantasin som kan sätta gränser till vad vi ska göra. Vi måste behålla Rotarys kärna, men det finns ganska mycket i ramarna som vi kan tänja lite på för att få Rotary som anpassar sig till hur det ser ut idag.